Nu har du köpt den! Tappar bort mig igen. Åh, jävla spelet! Såg så jävla roligt ut! Åh, jag hatar det, grannar! Nej, men fitt bug! Failar du hela tiden, eller? Jag var på. Nästan. Ja, Donny kommer. Jag kan säga såhär, du var jävligt nära mig, många, du sprang typ runt mig en gång i en gång en cirkel och sånt. Ja. Jag tror vi bort därifrån sen. Ja, det gör det. Håll på. Jag kan prata i telefon så eller? Ska din son spela? Han är nära. Johnny. Johnny går upp nu. Du kan inte se att han är nära sådär! Nej, han är långt bort. Johnny. Jag går upp och trappar. Allå, jaha, men ska, spelar du nu Dominic? Nej. Han går upp och trappar. Nej, det är inget bra spel att spela för ett barn för. Nej, lyfte. Hampus! Det här är okej att göra ute. Hampus! Det är du! Ja! Jag kan ju inte säga att Patrik, det låter ju helt fel. Jag hatar när han bara drar sådär utan att säga till. Men han sa ju till. Ja, men ändå inte, så, inte ett sånt här spel, Hampus. Han får oss ju inte ändå. Alla är sura på dig, pappa. Vad fan, jag... Jo, jag är här igen. Ja, det är lugnt, vi har vunnit. Då slänger man av mikrofonen lite snabbt på, för att prata i samtalet. Jag ringer upp alldeles strax. Okej. Okay. Äntligen. Jag älskar när man får great skill check. Woo! Han är i huset. Han är i huset. Är det där flygplanet där? Nej. Ja, spring upp. Är någon beredd där borta vid en dörr, eller? Jag med. Jag med. Jag vet inte hur många gånger jag har kommit iväg ifrån honom nu. Men det är så roligt liksom, att jag bara hoppar, håller på och hoppar över ett fönster hela tiden. Liksom, och han springer något annat håll på sig. Okej. Så, nu öppnar vi dörr. Öppnar det där borta? Nej, jag öppnar båda. Eller öppna den här upp den andra. Eller någon annan får öppna den andra såklart. Jag är där. Jag kan inte öppna man. Fuck, fuck. Fuck, fuck. Yes! Jag är uppe! Woho! Bye bye, motherfucker! Du, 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 du. Så. Jag tog andra dörren. Jo, jag förstår. Ja, det är bara välja en, Hampus. Du får inte ens vara med när vi springer. Hampus är stor! Yes, yes, oh, ja, jävla mycket poäng jag fick! Oh. Hey, vad fan, jag har 19 nu, level 19 nu. Så det är lite poäng. Med en mördare, det är dåligt. Ja, men det var första gången också. Det var hans andra gång. Ajajaj. Han har aldrig varit mördare först. Nej, men det är skitsamma. Du väntar att han är tillbaka, eller? Ja, kan väl göra om du vill det. Han är eller... tillbaka, han jagar mig, han slog mig. Jag bara tar han stryck av micken. Om han har inte tryckt på Red Dö. Red Dö! De måste alltid försöka hålla koll på vart fan mördaren är. Det känns jävla jobbigt. Vad fan, vet inte ni några sådana för? Jag har inga. Men... jag skyddar bara mördare, ja. Jag tänkte vi kunde fucka upp det som fan verkligen, att typ Hampus har en så att det blir ännu mer mist. Jag har så att det blir ännu mer mist, och Wallis har så att det blir ännu mer mist. Helvete, då kommer han inte... Eller typ fogg! Ja, men vad fogg är! Samma sak! Hör ni, jag ser igen. Jag ser Valbom, ser jag. Ja, jag ser också där. Jag ser alla tre.
Alla två. Följ efter mig. Spring inte. Så, nu är det bra. Ja, hej. Hej. Vallis. Ja. Eller någon som är händig med händerna. Oj. Snygg brud ringde liksom. Jag måste svara. Du har redan flickvän. Va? Du har redan flickvän. Och kan prata med från timmen då. Oj, oj, vän. Ändå. Vad så vet. Beter dig som barn på fan. Jag sa beter dig. Simon! Det var inte jag, det var du. Jag sa beter dig som ett barn. Ett barn? Ja. Jag blir lite frickande då. Han är vid huset. Alice! Kom hit! Kom hit! Här borta, här bakom dig! Hej. Skynda dig, skynda dig, skynda dig! Spring inte, skynda dig! Här, gå till kistan som här och ta upp den där. Skynda dig! Spring kan. Inte! Jag kan. Ja, men skit i flashlight! Ja. Det är bättre med kartan, den är tydligen det bästa man kan ha. Jag ser den borta vid huset där borta. Jag kollar bara. Vilken gubbe är du, eller Johnny? Ah, den är skitbra. Ja, den kommer snart försvinna ifall du ska kolla på för länge. Du måste kolla på snappar och så länge. Vad gör motorsågen? Den gör så att du... Oh, tack Jonathan för att du sa vem du var. Nu vet jag precis vad jag ska göra. Springa fortare om du håller in här. Och det hörde man ju. Motorsågen one-shotar. Eller slänger ner på direkt när du rundar den här. Okej. Okay. Den kan vara väldigt svår att styra. Nej, inte Motorsåg. Johnny, vad fan du har högtalaren på för? Ska har du högtalaren på? Eller... Johnny. Ja, jag har inte orkat pilla in den andra slaget. Jag måste ha det ifall det kommer någon. Därför har du högtalaren Hampus, på. Hampus? Ja. Är det du där borta? Ja. Kom till mig. Kan inte den. Nej, det är en bugg i väggen, den maj. Lycka till, eller? Gud, jag har hittat ju ingenting. Håll koll på vart du hör ljud, eller är det saker som händer? Vad är det som händer sådär? Jag fattar inte. Och blir du klar med? Ja, det blev jag. Det är så roligt liksom, att man blir klar med den och så... Ja, vad heter det? Så kutar man ju iväg bara. Mm. Så himla lätt faktiskt att göra så. Här börjar man på nästa! Wallis. Jag är ju sämst som mördare han var. Nej, det var att du inte hittade oss så bra. Du får liksom patrullera. Wow! Där! Jävlar vad rädd jag blev. Nu såg du väl vart det där ljudet kom ifrån? Ja. Varför går du åt andra hållet för? Men det kommer ju flera stycken där bollar som man går efter. Mm. Men spring mot en bara då. Ah, hej Marianne! Sprang jag förbi? Han sprang runt mig. Eller ja, in i mig typ. Kom igen, ja. Fan är han? Han försvann. Alltså varför sakta gubben ner så får man efter ett slag? Det är för att vi ska ha någon. Nej, för att vi ska få honom. Nej, men ni försvinner på en jävla gång. Nej, bara hålla koll. Du får sänka ljuset. Retreat! Ah! Kolla Jenny, hejdå Jenny.
Okej, jag skiter. Tunt! Tunt kallar du mig? Okej, bara för att jag vill lyckas komma iväg ifrån dig. Fegis, så jävla tunt. Man hör ju från någons hörlur att hon är nära den i alla fall. Han är till höger om det här stället. Fuck, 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 fuck. Okej. Okay. Höger om det stället. Ja, okej. Okay. Vad vet ni? Johnny sprang helt fel så här. Så han men snälla Dominic, inte inomhus! Ja, skiljer på Dominic. Ja, han kissar inomhus nu. Fan, inte kickboard här inne. Vad är det du står på då? Han är ju rumsren, vad fan. Nu blir det så CPU. Jävlar vad nära han är er nu. Han missar er eller? Mm. Han måste... Va? Hörde du honom? Vad hörde du då? Jag tror jag vet att han är så. Jag är jagad. Jag dör nu. Tack och hej. Hejdå. Det är du inte alls jagad. Jo, det är jag. Fuck! Boss! Det är lite kul. Inte nu, inte här, inte här. Go for the door. Här, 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 här. The door! Nu, nu Hampus, nu, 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 nu. Beat meter, beat meter, beat meter. Njall! Kom Hampus, kom, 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 fort, fort. Jag höll på med två stycken där borta förut. Ja, du får hända med två igen nu. Ja, vi är klara. Ja. Det ska kolla. Hjälp mig, Hampus! Med vad? Nu öppna! Men kom hit! Jag kan inte hjälpa till! Jag kan inte hjälpa till! Kan inte? Du är så stark nu. Vallis, har du öppnat dörren? Ja. Hampus, vänta, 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 vänta! Vi väntar på att Wallis escapar. Nej, jag tycker det är escape här. Varför då? Därför att jag vet att han kommer hit så jag kan springa ut och vara en riktig douchebag. Ja, men no. Det är inte så vi tänker göra. Nej. Jag kan stå och locka på honom. Nej, jaha! Hampus! Jag sprang! Ah! Typ såg ut. Jag sprang in mot banan, men jag sprang ut. Tydligen. Jag har inte mycket pengar jag fick. Fan! Johnny! Johnny? Ja? Vill du vara mördare sen igen eller? Ah. Jag kan. Du kan vara. Spring ut nu då, så vi kan köra nästa då. Jag försöker ju locka honom. Jag har gömt mig i en sån där skåp. Det var inte vi oss eller? Nej. Nej. Jag var på andra den. Vi hade också en skåp precis framför oss. Ja, jag kommer dit då. Lägg sig på spring! Men han är inte här. Nej, men det var en puls. Ah! Nej, den är inte här.